Underworld Jöntas. Twisted Fate, kan man köpa det eller det? Ja, jag tror det. Nej, jag har inte gått. Men Eller det är inte det som så här. det här gamet ska bli lätt. Alltså, Chaco Blitzkrieg Lysen är jättedålig late Ja, game. för fan. Lucian, det finns bättre ADCs än Lucian. Twisted Fate är en bis late game. Men du börjar ganska lätt mid, för du kan ju bara chilla. Ja, det var länge sedan jag körde Morgana, men du är säkert bra. Ja. Alltså, vi möter ganska... Det är, vi möter guld 1 och platinum och guld 2. Det är mycket bättre än mött innan. Och vi är med 2 guld 3, 2 guld 1. Ja, och vi kör då ranked. Ja. Och jag är i guld 5. Yes. Och du är i guld 1. 4. Gammal platspelare, du vet. Ja, då fuckar upp dina promotion-matcher. Eller ja. Vad hände? Kom du guld 1 också? Ja, jag vann bara 6 av 10. Sen har jag varit i promo 3 gånger. Och sen bara gick det i kast. Nej, fan vad sikt. Så jag börjar mova in. Jag kommer komma härifrån. Ja, det är bra. Så du måste få in en sån kul topp och bot vinna. Så gå fram lite nu, var lite så här kaxig. Fortsätt bara, han kan inte döda dig. Nice. Va? Försök waven och sen går du upp. Nice. Nice. Alltså Lost i 10 är helt okej. OK, jag skulle kunna göra bättre, men helt ja. Du är fan, du har mest i gamet. Eller delat nu, men Jinx har mest. Ja, oj, ska jag sånt henne. Vem är de? Ah, oh, Jinx blir hookad. Okej, okay, klar sen då. Hon har heal eller? Nej. Ja, Chaco kommer döda dem. Ja. Oh. Dämnigt. Nej, jag kan inte komma här då. Ja, det är synd. De skulle vinnit det ganska lätt. Hon blir hookad och sen så här. Men ja. Så att vi bara går in på honom. Du bara spelar. Jag kommer komma bakifrån igen. Det är lättast. Ja. Bara gå in. Gå in ulta killen nu bara. Ja, du flashar. Det skulle inte behövt. Nej. Du får honom, va? Va? Det är nice support. Jungle, ja, det var typ en solo kille från det ändå. Ja, vi kan få bra skada på det här tornet om vi inte lyckas ta det. Mid tower är väldigt viktigt för att kunna rotera. Oh shit! Oh, shit. Tör han! Okej. Okay. Vi kör. Tackar. Ja, jag var skiträdd först. Och sen bara... Jag fick sån panik. Jag bara, oh shit, vad ska fan ska jag göra? Ja, ah, nice, vi får nog tower. Nu kör de nog dragon och det är inget vi kan stoppa. Nej, eller jo, du är ulti, va? Jo, kom. Ja, för fan, vi kör. Dör han, sen dör vi Lucian. Så han är död. Puxa Chaco. Du får han. Kom igen nu. Jag kom på honom nu. Jag smite om några sekunder. Hej, kom igen! Det där var nice dock. Oh, det där var riktigt nice. Fan vad vi carrier än så länge. du får skit mycket beröm. That fucking Morgana perfect. Nice guy, so good. Ja, men det där var ju ändå jävligt nice play. Jag har inte fått någon bra gank på länge nu. Topplin. Åh, kom igen! Åh, vad synd. Kan de inte pusha för någon gångs skull? Här är ingen. Chaco här. Men det är inga problem. Tror jag. Ja, jag flashar för supporten. Fan. Det är en kill ju. Ja. Får ni, ja. Ta tower. Kan vi döda? Åh! Men shit, jag kan inte... Okay, det är snipe. Nice. Det här går riktigt nice.
Och shit, han var här, shit. Ja, ah, visste du inte. Jag är Kejsa Blitzkrieg. Men jag tror inte jag kommer få honom. Det var en dum ulti på honom. Ja, ah, han är för snabb. Ah. Han har ingen flash. Nice. Jag förstår inte varför han gör sådär. Vi går in. Där kan, ja, vi kan catcha dem. Jag är på TF här. Jag flashar efter honom. TF överlever med inget hopp. Jag hatar TF, alltså jag... No, oh, jag träffar! Jag träffar! Va? Vad? Ah, kom igen! Vad träffar du? Träffade min Q nu i, när Shark var stealth. Jaha. Igen! Igen! Jag är ingen skada, för jag köpte... Ah, ja. Rätt! Men vad var det, tyra eller prediktar du? Nej, jag är lite både och. Vi får, de har en del poke, tror jag. Åh! Oh. Åh, oh, kör! Jag hoppar in och lad vet mitt item plus smite och bara... Nej, jag glömde göra ulta! Det är chill. Ja, det gick bra ändå. Åh, oh shit, jag tankar tower. Jag såg inte det. Ah, ja. Vi, vad fick vi? 2-1. Ja, ah, det var synd att du inte hann ulta. Ja, alltså jag hann inte, för jag bara spammade Sonjas. Jag spammade Sonjas och R, och då fick jag Sonjas för. Jag har inte ult dock, men... Det är det ändå. De tar den inte ens. Nej, börja då. Börja. Vi måste ta den snabbt innan checken reagerar. Det gillar jag ändå. Din kil hjälper inte. Nej, men jag tänkte om jag skulle bli nog backen. Ja, jag... Jag åker på smite där, det var inte meningen. Ja. Jag fick kill. Synd. Här är ni. Här är TF. Okej, TF. Nästa tar han. Ah, skit också! Jag överlevde. Vad fick vi? Ja, försök pusha någonstans. Helvete. Du missar. Har du Sonjas? Hallå, han kommer snipa dig. Ah, oh, nice. Pusha nu. Så vi kan inte dive honom. Det är därför vi bara tar tower och... Hoppar han in så bara... Okej, go. Back. De alla kommer nu, så vi måste få denna och sen bara dra. Jag fick Lee's G, ja. Ja, nästan timing. Du, Chuck. Åh, nej! Nej, det var han. Nej. Egentligen ska vi bara försöka Baron. Ja, vi köper det. De måste ändå defenda bort. Kom. Jag har flash nu. Okej. Okay. Which is nice. Ja, jag har smite snart. Så ett blitzcrank på plattspelen. Ja, jag råkade smita innan. Det var inte meningen. My bad, you know. Ja, oh, nice Sonjas. Ja, oh, han åker iväg mig, så jag kommer nog inte hinna. Åh, oh, ja. Jag tar dem! Nice. Nice. Åh. Oh. Grymt. Oh, minions. Nej, jag nådde inte. Minions, hade honom. Kom igen. Oh. Smite! Nej! Smite vill inte nå. Fuck. Ja, oh, jag borde backa egentligen. Nej, hur mycket HP? Du bör. Men du har ju din led. Åh, oh, smite. Nej, jag backar inte nu. Fan vad dålig KDA jag kommer ha efter den här matchen. Hade bara 9,2, 2,1, 2,10. Åh, nej, shit! Ah, GG. Nej, vi fick inte honom. Bra spelat. Ja, det var nice. Nice. Ja. Gött så mycket poäng vi får.